första etaget börjar ta form. Vi gjorde klart det här igår, sen eftermiddag. Ska strukturera småstenar lite grann. Vi provade att la dit lite grann här och där för att se om man skulle bygga upp kanske en liten sarg högst upp med sten liksom, som håller tillbaka lite jordmassa och sånt där. Eller så låter vi jorden faktiskt, som det här är mer sand, ska lägga på jord på det sen. Eller så låter man jorden gå över här, så får det växa ner lite grann som en över stenen här liksom. Jag vet inte. Jag ska ta mig fram först med maskin här. Och så jag kommer fram och kan skrapa bort berget, ta bort stora stenen här. Skrapa bort det här så blir en plan yta här nere. Se så jag kommer ända så långt fram så han når det. My love, you say you wanna try.